Hej, idag så tänkte jag berätta lite om mig själv. Jag heter Olle och jag föddes 11 maj 91 på Uddevalla sjukhus. Jag växte upp vid havet på ett ställe som heter Utby tillsammans med min syster Lisa, min mamma och pappa. Och jag älskade att vara naken och jag var väldigt lugn och jätteblyg. Om någon frågar vad jag hette så sa jag att jag heter Jojo. Jag vet inte riktigt varför jag sa det, men oftast behöver jag inte säga någonting för jag vågar inte ens säga hej om någon sa hej till mig. Jag och min syster, vi brukar klättra i berg, klä ut oss eller bygga kojor. Det hände ganska ofta att jag trillade i vattnet och blev blöt och ibland så gick jag bara rätt ut i havet med kläderna på. Jag vet inte varför, men ja, det var sån jag var. Första dagen i skolan så fick alla kepsar och det kändes skitbra, men sen så blev det lite sämre. De äldre killarna på skolan, de retade mig ibland och sa att jag var tjock och sådär. Jag började halka efter ordentligt och det var inte alls lika kul att gå till skolan. En dag så såg jag en man som låg helt utslagen på gatan. Alla andra gick förbi och det gjorde jag med, även fast det kändes helt fel. Än idag så vet jag fortfarande inte hur det gick för den här mannen, men jag blir alltid lika sur när jag tänker på alla vuxna som bara gick förbi. En dag så hittade jag en gammal filmkamera och det förändrade faktiskt allting för mig. Framför den här kameran så kunde jag leva upp och bjuda på mig själv. Vi visade filmerna i skolan och mina klasskompisar, de pushade mig att fortsätta. Att sedan ta steget och bjuda på sig själv i verkligheten också, det var inte alls längre lika långt. Så jag ställde upp i uttagningen av årets Lucia bara för att jag ville det, och jag vågade stå på en scen och sjunga inför hundratals människor. I högstadiet så hade jag och min bästa kompis Erik skaffat vår helt egna stil med långt hår och second hand-kläder som vi tyckte såg roliga ut. Istället för att röka och supa så cyklade vi runt på små äventyr och gjorde filmer, lyssnade på 70-talsmusik och på nätterna så smög vi ut och busade lite i grannkvarteret. En dag när vi filmade så råkade vi ut för en olycka. En skateboard kom åkandes mot kameran så den gick i bitar. Jag ville verkligen ha en ny filmkamera så jag cyklade runt och försökte sälja tidningar för att kunna köpa mig en egen. Jag jobbade varje dag och efter månader av hårt slit så lyckades jag äntligen ha råd att köpa mig min allra första egna filmkamera. När min syster flyttade hemifrån så började jag förstå att någonting inte stod rätt till mellan mina föräldrar. De bråkade en massa och de skulle skilja sig. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra och jag fick absolut inte säga någonting till min syster om detta. När min syster sedan skaffade en flickvän så skulle det tystas ner. Hon fick höra av folk att det var någonting onormalt och fel på hennes kärlek. Jag tror många vill att det ska se bra ut på ytan, men hur man egentligen mår spelar mindre roll. Jag mådde såklart jättedåligt av det här och jag vill inte gå in på detaljer, men jag gjorde saker mot mig själv som var skadliga bara för att slippa tänka på allt jobbigt. När det var dags att välja gymnasium så drömde jag om att börja på en filmskola. Men mina föräldrar tyckte att jag skulle plugga massa matte och fysik som alla andra föräldrar tror jag tycker. Så jag började plugga det och jag var ganska duktig på matte och fysik. Men efter ett tag så kände jag bara fuck it, det här är ju inte det jag vill hålla på med. Man lever bara en gång och jag ville berätta historier med hjälp av film. Så därför bytte jag till ett filmgymnasium. Det var nog bland det bästa jag gjort och på studenten gick jag ut med högsta betyg i nästan allting. Jag hade länge drömt om att börja på Prags filmskola, men det kostade massa pengar att gå där och jag hade inte en enda krona på min ficka. Så jag valde att börja söka stipendium och jag sökte och jag fick nej efter nej. Men en dag så kom det ett brev på posten där det stod att jag skulle få chansen att studera vid Prags filmskola, så jag packade mina väskor och flyttade till ett land jag aldrig ens varit i. När jag tog min examen så var jag pank igen och jag hamnade i utkanten av Stockholm. Där sov jag på en madrass på golvet och jag tillbringade hela dagarna inne i en fabrik. Jag var full av inspiration och jag ville verkligen nå ut med mina filmer. Men många jag pratade med sa att jag aldrig skulle kunna påverka och jag var nära på att ge upp mina drömmar. Men en dag så träffade jag Konrad genom en vän och vi båda två var frustrerade över att människor inte såg varandra i samhället. En kväll när vi satt och kollade på YouTube så kände båda två att fan, vi borde också göra videos. Vi ville utveckla oss själva socialt, utmana varandra, underhålla och vi ville få människor att se varandra. Det var inte så många som tittade i början och många av dem som tittade, de skrev att vi var patetiska som försökte förändra samhället till det bättre genom att göra YouTube-klipp. Men vi fortsatte ändå för vi hade hittat vår grej. Med tiden så började fler och fler titta på våra klipp och vi fick mer och mer respons och positiva kommentarer. Vi lyckades till och med skoja med statsministern och våra sociala experiment spreds världen över, vilket var helt sjukt för oss. Vi fick människor att engagera sig i viktiga frågor och bry sig om medmänsklighet. Idag så har mina föräldrar till slut skilt sig efter att ha levt åratal i en frusen relation. De bryr sig mer om hur de själva mår än vad andra tycker. Och mamma och pappa, jag vill bara säga det att jag älskar er, ni är världens bästa föräldrar. Nu har vi drivit den här YouTube-kanalen i ungefär 2 år och det har varit en sjukt häftig resa som jag är så glad att jag har fått vara med om. Vad som händer i framtiden återstår att se, men livet är en resa och det ska bli sjukt spännande att se vad som händer.
Det enda jag vet är att det här gör mig lycklig just nu. Att få sprida tankar och glädje och dela det med tusentals människor, det är helt underbart. Vi har fan makten att påverka och tillsammans kan vi minska hatet och sprida kärleken, för jag vet att den bor inom oss alla. Hur klyschigt den låter. Ni har verkligen förändrat mitt liv och gjort det möjligt för mig att jag kan göra det jag brinner för. Jag vill fortsätta utvecklas, om det är här på YouTube eller om det är någon annanstans, det vet jag inte. Men jag hoppas att ni vill vara med på min resa. Tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att tumma upp och skriv gärna en kommentar så kan jag försöka svara på så många som möjligt. Och prenumerera på Panda Extra så missar ni ingenting. Tack för att ni finns. Hej då!